Och reiste ut som fulltidspredikant i 1969. Det har gått 54 år. Och jag är still going strong. Så nu är jag ju pensionist, vart i en del år. Men man sätter sig inte i gyngestolen. Nej, man vill vara aktiv. Och det är härligt. Gott att vara med. Så tusen tack för inbjudelsen. Johnny, det var du som kontaktade mig. Och du tog väldigt hyggligt emot mig här med kaffe och ända mer efterpå. Det var väldigt gästfritt. Tusen tack. Ja, dere har ju ett flygel här. Jag har inte prövespilt det, men det hördes ut att vara goda toner. Så jag tar gärna lite sång för prediken. Jag liker att synge Einar Ekeberg, men gör inte det idag. För nu är jag i hans land, vet du, och där kan de sångna så gott. Så jag får synge lite norsk. Jag ska synge om Golgata och en sång efterpå om himlen som jag ska si lite om för predikan. Simon Golgata. Det är så att när vi har mött Jesus på Golgata
Då får vi ju ett evigt hopp. Har dere hört om, akkurat som vi i Norge har hört om Kurt och Roland, ikke sant? Alla i Norge har hört om Kurt och Roland. Och han har ju sin släkt i Alden, så jag är stolt över det. Men har dere hört om Kjell och Odd? Kjell och Odd, väldigt kända sångare i Norge, nu har de blivit gamla. Kjell, han är hemma hos Jesus nu och Odd lever, han är snart 90 år. Och de gav oss väldigt många fina sanger, översatt ofta från Amerika. Sånt som det blir gjort med Ekebergs sanger, kommer från Amerika. Och en av dessa sangerna här fick en märklig upplevelse med. Jag hade inte sungit den sangen för. Men hörte den, blev begeistrad för den. Och i ett möte i en pinseförsamling i Fredrikstad för 3-4 månader sedan så fick jag hjärte att jag skulle synge denna sangen som kommer nu. Jag hade inte sungit den offentligt för. Och jag sitter i Sarpsborg och har 15 kilometer att köra. Ikke sant? Och 40 minuter för mötet begynner klockan 18 så säger Jesus till mig: "Du måste synge den sangen." "Ja, men jag har inte texten," säger jag. "Den finns ju bara på internet, på YouTube." "Gå in och finn texten," säger Herren. Och jag skriver ner texten. Kör hemifrån 5:30. Det är 20 minuter till mötet börjar och jag kommer med texten. Och jag blir gott tagen emot av en vän som har varit mötevärd där i många år. Han tar emot mig. "Hyggligt att se dig, Terje," sa han. Och när jag kommer ner där, det var massor bilar utanför på detta kvällsmöte och jag tänkte, var ska jag få parkerat så jag inte kommer för sent. Det var 3 minuter för mötetid. Oj, där stod en ledig plats. Jag bara körde rätt in vid dörren, hade jag inte tänkt. Och precis klockan 18 går jag över dörrtröskeln. Gud känner tiden, vet du. Så handlar vi på hans ord, kommer vi aldrig för sent. Vi gör inte fel då. Och jag kommer med den sangen, så säger jag: "Nu ska jag synge en sång om himlen som jag aldrig har sungit." Och jag säger, den sangen är ju till alla. Men det är en här idag, speciellt, som ska ha den sangen. Nu ska jag synge sangen. Och ska jag fortälla 1 minut före predikan varför Gud minnet om den sangen. För Gud är nådig, vet du. Finne vile och en gång där
bak himlens blå vi frälst skall stå. Ej skyer grå bak himlens blå sfäre. Fridesang, frälseskare, frembare. Vi mötes vi mötes med floden. Husk det, min vän, vi ses igen bak himlens blå. Vi bor på jord, men snart vi flyttar över till trange daler, där det tryggt och bedre steg. Där döden uppslukt till seger. Vi tror ej mer, för där vi ser Guds härlighet. Ej skyer grå bak himlens blåe sfäre. Fridesang, frälseskaren frembäre. Vi tales vid när vi mötes med floden. Husk det, min vän, vi ses igen bak himlens blå. Sånn. Du sang for meg i dag, sånn. For min kone døde i kreft forrige uke og begraves på tirsdag. Og du sang for meg i dag, sånn. Sånn er Gud. Jeg måtte bare skrive ned, beregne akkurat tid, den hellige ånd holdt av plassen og rett inn på møte. Gud er fantastisk. Han som sørger for det lille frøet i ørkenen, som kanskje lå der i 10 år, så kom en regnskur, og det spirte. Jeg har fått et ord, og nå skal jeg gjøre noe for første gang i mitt liv. I 2019 kjøpte jeg en ny svensk bibel. Er den ikke fin? Guldsnitt. Det er nye svenska folkbibeln 2015. Bibeln, den heliga skrift. Jag var sammen med Lennart Larsson, hade möter upp i hans hemtrakter. Så sier jeg til Lennart, jeg må ha en svensk bibel. Ja, da skal du kjøpe den, sa han, nye oversetningen. Og jeg gjorde det. Og som et vitnesbyrd så kan jeg si at hver 1. januar i et nytt år begynner jeg å lese Bibelen fra 1. Mosebok. Og leser gjennom hele året, og hver eneste nyttårsaften er jeg ferdig med Johannes Åpenbaring. Så jeg leser Bibelen igjennom hvert eneste år, 1. januar til 31. desember. Og det er jo mange forskjellige oversettelser nå, ikke sant? Og så i 2020, da leste jeg denne, helt igjennom. Da lærer man jo mer i svensk også. Og man ser hvordan Bibelen er oversatt her hos dere. Så det var en fin opplevelse. Så nå skal jeg lese teksten fra denne Bibelen. Men dere hører jo at jeg har norsk aksang da. Og jeg preker nok på norsk, det tror jeg. Men et og annet ord kan komme på deres språk. Og den teksten jeg har fått, det er 1. Johannes brev, 2. kapitlet. Ifra vers 18. Kära barn, den sista tiden är här.
Och liksom ni har hört att antikrist ska komma, så har redan nu många antikrister trätt fram. Av det förstår vi att den sista tiden är här. De har gått ut från oss, men de hörde aldrig till oss. Hade de hört till oss, skulle de ha blivit kvar hos oss. Men det skulle visa sig att alla inte hör till oss. Ni har en smörjelse från den helige, och ni har alla kunskap. Jag har inte skrivit till er för att ni inte känner sanningen, utan för att ni känner den och vet att ingen lögn kommer från sanningen. Vem är lögnaren om inte den som förnekar att Jesus är Kristus? Den är antikrist som förnekar Fadern och Sonen. Den som förnekar Sonen har inte heller Fadern. Den som bekänner Sonen har också Fadern. Låt det ni har hört från början förbli er. Om det ni hört från början förblir er, kommer också ni att förbli i Sonen och i Fadern. Och detta är vad han själv har lovat oss, det eviga livet. Amen. Kära Herre, tack för dessa mäktiga ord om lögn och sanning, om Kristus och antikrist. Tack att du, Herre, du är Herre. Du segrat över döden. Du har gett oss evig liv. I Jesu namn. Amen. Johannes säger: vi är i den sista tiden. Ja, men det är ju 2000 år sedan han skrev. Är det inte vi som är i den sista tiden? Den sista tiden är ett intressant uttryck. Det är också det samma som Apostlagärningarna 2:16, de sista dagarna. Vad betyder det? Den sista tid och de sista dagarna är den hushållning som kallas för menighetens hushållning, kyrkans hushållning, den helige andes hushållning. Den är vi framdeles i. Och den begynte med Kristi uppståndelse och andeutgjutelsen på pingstdagen. Gud har icke förändrat något upp till idag. Vi är i den samma hushållning, andens hushållning. Och hvis man tänker profetisk, och det var intressant att du läste från Uppenbarelsesboken, för tänker vi profetisk, så vet vi att det är en talsymbolik i Bibeln som är helt unik. Och det är ju så att hvis man går tillbaka till Adamsläkten, om det har varit mänskeliknande väsner på jorden för, det vet vi inte. Men Adamsläkten från Adam och Eva, den är cirka 6000 år gammal. Det kan du följa släktstavlorna i Bibeln. Och släktsträet. Och vi vet att Bibeln säger 2 Peter 3:8 att en dag är som 1000 år i Guds ögon, och 1000 år är som en dag. Så de sista dagarna, det kan man säga, det må vara minst 2 dagar det, när det står dagarna i flertal. Är du enig i det? Det är bra. Det är riktig matematik. Det må vara 2 för att vara de sista dagarna. Och hvis man brukar den metaforen med dagar, så kan man säga det har gått 6 dagar sedan Adam levde. Och de 2 sista, det är
nådetiden. Det är den helige andes tid som vi är inne i. Det begynte med Jesus och den tiden är uändrat helt till han kommer igen. Men du kan se, vi lever, tänker jag, i de sista av de sista dagar. Det tänker jag. Jag tror Jesus kommer väldigt snart. Och jag tänkte på de 24 äldste som du läste om från Uppenbarelsesboken kapitel 4. Jag tror de 24 äldste är ett symboltal för den nyuppryckade bruden, Guds församling. För denna församlingen, den finnes på jorden i de tre första kapitlerna i den boken, kallt med sju olika namn. Begynner med Efesus, slutar med Philadelphia och Laodikea. Men från det fjärde kapitlet som du läste från, så är vi hemma hos Jesus. Så det är 24 äldste som priser Gud där. Värdig är du, fordi du har skapat alla ting. Det tror jag är Guds församling. Och i det femte kapitlet i den boken så ser du att församlingen vänder sig till Jesus Kristus i kapitel 5, vers 5, som är löven av Judas stamme. Och i det nionde verset så priser vi Jesus fordi han blev slaktet och med sitt blod köpte oss från jorden. Det är intressant. Från alla stammer efter folk och tunger. Så då är vi i himlen. Först priser vi Gud som skaparen. Och det är intressant. Så priser vi Jesus för att han med sitt blod köpte oss i 5:9. Och så kommer trängselstiden över jorden från kapitel 6. Hvor seilen är bebytt. Och där är inte vi här. Där är vi hemma i himlen. Det är vanlig pingstteologi. Så jag regner med att ni stannar kvar. Halleluja. Och därför är det väldigt viktigt, för här är det snack om i texten vår idag. Är det snack om både antikrist och Kristus. Och i dessa sista dagarna, säger Johannes, så talar han om att antikrist ska komma. Och lägg märke till, i det 18 verset står det antikrist med stor A. Alltså är det ett namn, och det är en namngitt person. Samtidigt säger han, redan nu är det många antikrister. Vad betyder det? Antikrist dukket faktiskt upp omtrent samtidigt med Kristus när han kom. För antikrist, det är djävulens svar på Jesus, och djävulen försöker att efterligna Gud. Därför har du Gud fader, som det står om här. Gud är fadern, inte sant? Här läste vi om att Gud, han är vår far, fadern, vers 22. Och i den sataniske triumvirate så har du också en treenighet. Du har djävulen, antikrist och den falske profet. Men i det gudomliga triumvirate som vi bekänner, så har du Gud som fadern. Du har Jesus, läste vi, som sonen, frälsaren. Och så har vi också den helige ande, som Johannes träcker in här i det femte kapitlet här. Men det är ingen av evangelisterna som är så upptatt med fadern och sönnen. Det är ingen som talar så mycket om den helige ande som Johannes. Tänk på den lange talen, avskedstalen till Jesus, som handlar om att när han kommer, talsman, hjälparen, han ska vara med. Så vi ser att
Det är antikristens ånd i världen, och den begynte allerede där på apostlarnas tid. Djävulen som erklärer krig emot Gud. Men jag vill bara säga med en gång, så jag alla är klara över det. Gud har segrat. Gud är på tronen. Vi behöver inte vara rädda i vår tid. Det är många rädda människor, och vi är rädda för att krigen ska komma till Norden. Vi är det. Men vi vilar i Guds händer, för det går som Gud tillater att det ska gå. Det sker ingenting på jorden utan att Gud tillater det. Det må vi vara klara över. Det är inte Guds vilja allt som sker. Gud vill inte krig. Gud vill inte utryddelse av människor. Det är det djävulen som gör. Johannes 10:10 säger, tyven kommer bara för att stjäla, myrde och ödelägga. Men Jesus har kommit för att ge liv och överflöd. Men ta det med dere och trösta dere med att Gud är Gud. Om alla man var döda, säger en gammal norsk salme. Gud är Gud om alla land låg öde. Gud är på tronen ännu. Och han kommer sine i hud. Och det är gott att ta med sig i en tid och vi känner att den antikristliga ånd, den växer. Den växer. Det är motstånd. Tidsånden är antikristlig. I Sverige och i Norge. Ingen av våra två land i detta år 2023 är som det var för 60 år sedan. Exempelvis 1963. Landen är väldigt forskjelliga. Vet du varför? Det är för att människor i stor grad har vänt sig bort ifrån den gode Gud som vill det bästa för våra liv och åpnat sig för främmande åndsmakter som förför och gör mycket ont istället för gott. Och det är allvarligt. Men vi, Guds församling, vi har den heliga ande i oss. Och så länge vi är på jorden så är vi en brems. Vi är någon som håller igen, säger Paulus i andra Thessalonikerbrev kapitel 2. Vi håller igen. För vi är inte bara vårt eget ljus. Jesus sa, vi är världens ljus. Och det lyset som är i oss, det ska skinna för dem som är där ute. Därför, dere, vad gör vi då? Jo, därför bekänner vi, som vi läste i texten vår. Vi bekänner något så underbart att Fadern och Sonen bekänner vi som vår Gud och som vår frälser. Vi vet om andra religioner som förnekter Jesus. Som förnekter Jesus på korset. De liker inte korset. Men i den kristna tro så är korset inte bara ett symbol på döden. Sån har det blivit i vårt samhälle. Men korset symboliserar att Jesus har segrat över alla onda makter. För det var på korset han vant, var det inte det? Kolosserne 2:15. På korset visade han sig som segerherre över djävulen. Ja, men han döde ju. Ja, det var Guds hemliga vapen det. Det var att han skulle dö för våra synder. Men som det fullkomne soningsoffer Jesus brakte, så tillfredsstilte Jesus Guds rättfärdighetskrav för att komma in i närheten till ham. Och då kunde Jesus stå upp av graven. Och döde vi med ham, Romarne 6, så stod vi också upp samman med ham. Och Paulus säger sågar i Efeserne 2 att vi är satt
kontakt med ham i himmelen i Kristus Jesus. Så i ånden är vi allerede där. I ånden är vi framme. Men vi lever vårt fysiska liv på jorden. Och ånd och själ bor i kroppen vår. Så vi är trällbundet av vårt legeme till att vara här. Helt till Herren enten hämtar oss samman eller tar oss hem en och en. Uansett det är det dejligt att veta och det är gott att känna den gleden som vi kan ha i Gud och den välsignelse som vi kan ha för vi är Guds barn. Det är en väldigt stark text detta här. Och jag fick denna texten, jag har inte predikat sån över detta för. Så det är den första som hör akkurat detta här. Och därför står det här om kyrkan, om församlingen som Guds folk. Vi, vad är det vi får uppleva? Jo, vi får nämligen uppleva, som man säger, den smörjelsen som är i oss. Den kommer från den helige. Det är alltså Guds smörjelse som kommer över oss. Du kan se, det är en iboende kraft när vi har blivit Guds barn. Så har vi fått anden, vi har fått barnekårets ande, som Paulus säger i Romerne 8, vers 15-16 där. Men han önskar också att fylla oss och döpa oss i den heliga ande. Levi Petrus, jag är väldigt fascinerad av han och har hållit föredrag om Petrus på predikantkonferensen. Jag är väldigt fascinerad av Petrus och har läst en del av hans predikningar. Och jag har läst hela den svenska pingströrelsens historia, slik den har skrivit i flera bind av en väldigt känd skribent, jag huskar inte namnet hans. Men det är en väldigt spännande historia. Och det var en som spurte Petrus en gång. Vad är hemligheten? Vad är nyckeln bak pingströrelsens våldsamma växt i Sverige? Vet du vad han svarte? Andedopet. Det var hans svar med ett ord. Och jag tror han är inne på något väldigt viktigt där. Åndens salvelse, åndens smörjelse som Gud ger i extra mått. Det gör han. Alla har vi den heliga anden och vi är frälst som Guds barn. Men Gud vill fylla på. Och Gud vill att det flyter över. Den heliga ande, det är smörjelsen som han ger oss. Och vi förnekar icke varken fadern eller sonen. För dem som gör det, de har icke Gud som sin fader. Och då mister man också Jesus som frälser. Lägger du märke till det? Vad Johannes säger här. När vi har smörjelsen från den heliga ande, vers 20 och vers 21. Jag har inte skrivit till er för att ni inte känner sanningen, utan för att ni känner den och vet att ingen lögn kommer från sanningen. Vad är lögnen här? Jo, att förneka att Jesus är Kristus, vers 22. Hvis man förnekar att Jesus är Kristus, då är man ända i synden. Det är man förtappt. Det enklaste verset till att förstå vad det är att vara frälst. Det är Romerbrevet 10, vers 9 och 10. Där som du i ditt hjärte tror att Gud uppfackte Jesus från de döda. Och där som det med din mun bekänner. Och vad ska vi bekänna? Att Jesus är Herre
Nettopp. Det är alltså Jesus som är Herre i det nya testamentets skrifter. Profeten sa, så säger Herren i det gamla testamentet, med hänvisning till att Gud talte. I det nya testamentet har Gud löftet Jesus upp efter Golgata uppståndelsen. Tänk på det. Och gjort ham till Herre. Så den som vi känner att Jesus är Herre med sin mun, vad blir han? Han blir frälst. Ja. Vi kan ta en liten test på hur står vi? Hur har vi det? Nu ska jag fråga er. Det är musiken i mig som gör att jag slår väldigt fort in i det svenska språket. Den som är musikalsk tar väldigt fort detta språk. Den som inte är musikalsk måste slita lite längre. Så plötsligt uppdagar jag vad jag sa. Men all right. Nu ska vi ta en liten pröve. Är det många här som tror att Gud uppvakte Jesus från de döda? Vem är som tror det här? Få se honom det. Ja. Det var alltså två ting vi måste visa till för att bli frälst. För att vara säkra på att vi är frälst. Dere klarte det första. Dere klarte det första. Och två hinder. Det gick fint över det första. Och hvis dere som löfte honom nu, jag tror det var aldrig. Hvis dere nu av hjärte kan bekänna att Jesus är Herre, då kan du vara säker på att du är frälst och Guds barn. Så jag vill bara höra att dere säger Jesus är Herre. 1, 2, 3. Jesus är Herre. Hvis du bekänner det nu och löfta hånden din som ett tegn på att du tror på uppståndelsen, då säger Guds ord att du är frälst. Så låt inte djävulen komma och anfäkta dig till kvällen och plaga dig med gamla synder. Det som vi har bekänt, det är uppe och avgjort. Det har Gud kastat bak sin rygg. Och Gud har alltid ryggen bak, som du och jag. Han brukar ett mänskligt bild för att vi ska förstå. Han har kastat i havets dyp. Han kommer våra synder aldrig mer i hud. Det är slättet ut. Ja. Det är som du har gjort något fel, vet du skriver på internet, så slätter du det ut. Slätt, står det. Du slätter det ut. Och Gud, han har slättet ut våra synder som är bekänt. Och lägg märke till, Jesus han säger i Johannes 10:30, jag och fadern är ett. Så det går inte an att förneka att Jesus är Kristus och allikväl vara Guds barn. Det går inte an, det är inte möjligt. Bekänner man fadern, må man också bekänna sönnen. Trosbekännelsen, den är väl gjort international, och så här kan det den vanliga trosbekännelsen, inte sant? Jag tror på Gud Fader, den allmäktige, himlens och jordens skaper. Jag tror på Jesus Kristus, Guds enbornes son, och så vidare. Jag tror på den helige ande, den helige ande. Och det är ju en bekännelse. Det är en bekännelse. Och när man visar vid denna trosbekännelsen att vi bekänner och tror på den guddomen som Bibeln framställer, då får vi uppleva åndens barnekår i vårt hjärta och vi får kontakten med Gud. Är det nödvändigt med Jesus? Vi lever i en märklig tid. Vi lever i en tid med angrepp på Bibeln. Det kan komma inifrån, från teologer,
fra kyrkoherder, de kan komme fra universiteter og teologiske anstalter, angrep på Bibelen. Liberal teologi, vær forsiktig med det, det er gift. Det er gift. Legg merke til, i kapitlet før det du leste, så står det om menigheten når han er på jorda, det står om Philadelphia. Hva er det Jesus særlig takker vennene i Philadelphia for? I Åpenbarelsesboken kapittel 3, vers 7 og 8. Hva takker de denne menigheten for? Jo, du har tatt vare på mitt ord. Ja. Har ni gjort det? Jeg tror det. Dere har tatt vare på Guds ord. Uten å stryke noe. Uten å legge til noe. For det står jo i den boken at den som legger til eller trekker ifra, ja, vi ser hvor alvorlig det er. Og allikevel så bruker en del prestelærere og en del forkynnere, jeg kaller dem liberale, for det er dem da, å stryke ut fra skriften det man setter spørsmål ved, og det er ofte det som anfekter tankegangen. Men kan vi romme hele Gud? Det blir spurt Jobb i hans prøvelser. Kan du romme Gud? Forstår du Gud? Kan du løse Orions lenker? Kan du knytte syvstjernens bånd? Og han ser for seg stjernehimmelen. Vi er små, bittesmå skapninger. Og Gud er Gud. Vet du hvorfor universet synes å være grenseløst? Det skal romme en grenseløs Gud. Hele Gud skal være innenfor. Og når Gud er grenseløs, så må rommet være grenseløst. Vi fatter det ikke, men det skjulte hører Herren til. Det er godt. Vi må ikke prøve som den lille pojken som satt nede ved Middelhavet og var i Syden. Han sitter der med bøtte og spa, ikke sant? Og så øser han vann opp i bøtta. Og så sier han, jeg skal ha hele havet opp i bøtta mi. Tror du han klarte det? Det er noen som tror de kan forstå Gud i hele Guds vesen og alt Gud gjør. Nei, det må mennesker slutte med. Gud er Gud. Gud er suveren. Gud er suveren. Og så tenker også noen, ja, nå har det gått 2000 år siden han sa han kommer snart. Ja, men da tenker vi menneskelig. Vi må ikke tenke menneskelig. Vi må tenke som Gud tenker. Og Gud tenker, som vi sa, at en dag er som 1000 år. Så når Jesus sa for 2000 år siden i Åpenbarelsesboken 22:12 at han kommer snart, så er det bare 2 dager siden han sa det. Det er ikke lenge siden. Det er et par dager siden. Vi må ikke tenke menneskelig, vi må tenke åndelig. Og derfor så ønsker ikke vi å rive ut av Bibelen det som vi ikke forstår. Den hele skrift er innblest av Gud, sier Paulus, og nyttig til overbevisning, til irettesettelse, til lærdom. Den hellige ånd vet og kan alle ting. Det er noen som forsøker å forville oss. Ja, det var det første som Philadelphia ble rost for, at de hadde tatt vare på Guds ord. Og da har man en ren og klar forkynnelse om Gud, om Jesus, om Gud som Faderen, om Jesus som Sønnen, den enbårne Sønnen, fra begynnelsen, som kom hit ned, tok på seg sin menneskelige drakt, gikk til korset og gjorde det Gud ønsket han skulle gjøre.
Vad var det näste? Det var två ting de blev rost för. Du har tagit vare på mitt ord och du har icke förnekat mitt namn. Ikke sant? Ja. Det är nettopp det som står i texten vår. Hvis man förnekar att Jesus är sonen och förnekar hans namn, då har man inte möjlighet för att bli frälst. Det är inte flera vägar till Gud. Idag är en del religionsblandning, synkretisme heter det med ett främmande ord, synkretisme. Det är religionsblandning. Ja, men det kan väl hända det finns en annan väg. Finns en väg genom främmande religioner. Det gör inte det. Hvis vi tror på Bibeln som Guds ord, så tror vi på vad Jesus inledet sin tal med, sin avskedstal i Johannes 14:1-6. Ja, vad säger han? Det är så viktigt att det kunde vi läsa. Där står det, och han talar så tydligt och så varmt till sina discipler. Och han säger där i kapitel 14, låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud. Han stoppar inte där. Tro på Gud och tro på mig. Du ser, sönnen må in i trosuniverset för att bringa själen till ro. Det är sönnen som bringer själen till ro i Guds favn. Det är många som tror på Gud, men som inte tror på Jesus. Då är man lika långt. I min fars hus, där bekräftar Jesus igen att Gud är också hans fader. I min fars hus finns många rum. Om det inte vore så, skulle jag då ha sagt er att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig för att ni ska vara där jag är. Och vart jag går, det vet ni. Den vägen känner ni. Så har du Thomas där då. Thomas är där. Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus, halleluja, sa det till honom. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Har ni lärt känna mig, ska ni också lära känna min far. Nu känner ni honom och har sett honom. Alltså det är en väg genom Jesus. Tvärs igenom Jesus, genom hans hjärte, genom hans hjärteblod som flöt på Golgata. Och det har jag upptagit, jag samlar lite i den norska översättningen av löftene kunna i svika. Det är nog jag savner där, jag hörte det på svensk som Petrus skrev. Löftene kunna i svika, nej de står evig kvar. Jesus med blod har beseglats. Synger det inte det? Vi synger Jesus sitt ord har beseglat. Men så synger vi den gång hans hjärte brast. Det är pastor Barats översättelse. Så han har inte med ordet blod, men han har med Guds ord och han har med att hjärte brast. Och så tänker Barat, på den måten får vi fram att det kostade Jesus hans blod. Men jag savner ordet blodet. Och det blev så starkt för mig. Jag hörde från ett svensk möte. Jesus med blod har beseglat. Halleluja! Det är blodets kraft, mina vänner, som gör att vi står oss den dagen då han kommer. Vi står reda, vi är klara. För Jesus har rensat oss i kraft av sitt blod. Och han har gett oss den heliga ande
smörjelsen är över oss som gör att vi har ett skjold till verge och kan motstå djävulens onde angrepp. Detta blir vi i, säger han. Denne smörjelsen, den ger oss lys och roret. Och att den frimodigheten, den är till uppenbarelse i vers 28. Det ligger utanför texten min, men jag nämner det. Frimodighet när han uppenbarar sig och inte behöver stå där med skam inför honom när han kommer. Tänk på det. Vi behöver inte stå där med skam när Jesus hämtar bruden. Vi har ingenting att skamma oss över. Ja, men vi har gjort så många fel. De har renset bort i blodet. Jesus med blod har beseglat. Halleluja. Han har beseglat allt. Och för en text detta är, det bekräftar att Gud är Gud. Och Jesus är Jesus. Och tror vi på Jesus, då tror vi också på Fadern. Och vi som kristna, varför kallas vi kristna? Det är efter Kristus. Det första stället de kallade sig kristna var i Antiochia. Och apostlarna glädde sig över att de kallade sig kristna. Och någon brukar namn efter kyrkefäderna, efter viktiga personer. I Norge har vi ju Hans Nilsen Hauge, som ni också har hört om. Haugianere efter Hauge. Lutheraner efter Luther. Men det är ingen som kallar sig petrusianere. Och heller inte baratianere. För ingen av dem önskade att knyta sitt namn till ledarskap för vårt andliga liv. Vi må gärna kalla oss pinsevänner, för det är en viktig gren på det stora internationella Kristus-treet. Men vi är kristna efter Kristus. Är inte det bra? Och därför så... Ja, det är så gott att predika här, så jag glömmer att sluta. Men nu får jag se mig om efter en landningsplats. Låt mig säga till slut. Vi vet att antikrist kommer, säger han. Ja, det vet vi ju. Antikrist med stora A. Alltså, det är en person som ska förföra hela världen. Jag tror han lever. Jag tror vi har kommit så långt att han är en person som lever. Kanske han är vuxen också. Jag tror det går fort nå framöver. Se hur världen förkastar Guds ord. Om hem och äktenskap och liv. Det blir inte bättre. Det blir värre på jorden om man bryter det som är Guds hensikt med vårt liv. Gud vill det bästa för oss. Det lönar sig att leva efter Guds ord. Det är det bästa livet vi kan få. Men som en sa på TV igår, kristen TV, vi väntar inte på antikrist, vi vet han kommer. Men vi, vad ska vi göra när vi ser tegnen uppfyllas? Vi ska lyfta våra hoder, för vår förlösning, den stunder till. Jesus kommer. Ja. Vi är inte förnöjd med oss själv. Det är vi inte. Vi tackar Gud för frälsen. Och vi önskar att många där ute ska få möta han. Och då är det flott att ni gör upptak av möte, vet du, som ni gör här. Och kan lägga det in på sidan så folk där ute kan se. Ja. Vi tror på det. Vi tror på det. Och Gud välsigne er alla. Det var härligt att vara här. Tack för inbjudan. Det är inte så långt till Sarpsborg, så det går an att komma tillbaka, men jag är lite upptatt framöver nu. Men det var väldigt hyggligt att ändligen få det till Johnny. Det har visat mig att kommunikation, men väldigt hyggligt, syster, att vara hos dig, som jag bekräftar här. Himmelske far, vi tackar dig
Tack för Fadern, Sonen och den helige Ande. Tack för att du är skaparen av allt, Herre Gud i himlen. Och tack för att Jesus, din son, han är vår frälser, den uppståndne. Och tack för den helige Ande, Herre, som ruver över oss, som har fyllt våra hjärtan med glädje, med tack och ger kraft i denna tid till att leva för dig. Du hör våra böner i Jesu namn. Amen.